Mina dagar är oftast väldigt fullbokade och jag har oftast väldigt mycket att göra. Och jag försöker hela tiden hitta sätt att kunna effektivisera mitt arbete och se till att mina rutiner fungerar smidigt. Så jag slipper hålla på och tänka så mycket på allt krimskrams runt omkring. Så idag så tänkte jag visa hur jag skapat så att när jag startar min webbläsare att jag får upp de viktigaste sidorna som jag behöver utan att behöva skriva in dem i webbläsarna. Så för att göra en första sida så börjar jag helt enkelt att gå in under inställningar på Google Chrome. Och det hittar du högst upp till höger i din webbläsare. Och det är de här tre prickarna. Då klickar jag på den och sen så går jag in under inställningar. Väl under inställningar så kan jag då välja bland de här tre knapparna. Du har öppna sidan, ny flik, fortsätt där du slutade eller att öppna särskild sida eller en grupp med sidor. Så jag tänker då att jag ska öppna en grupp med sidor. Så jag tänker börja med att hitta dem. Så jag skapar en ny flik. Och sen så vill jag arbeta med Google Keeps. Och sen vill jag också ha min kalender. För det är alltid de här som jag brukar börja min dag med att titta på. Och sen så bestämmer jag också i vilken ordning jag vill att de ska öppna sig. Och när jag är klar då så kan jag sen klicka på grupp med sidor. Och sen lägger jag till de sidorna genom att klicka på knappen använd aktuella sidor. Då läggs de i listan här och sen kan jag trycka OK. Nu när jag stänger ner min webbläsare och testar att öppna igen. Så kan jag se att då får jag upp just de här två sidorna som jag vill ha. Och nu kan jag börja min dag.